Hörru, sluta. Tjena! Välkommen tillbaka till Subnautica. I förra avsnittet så blev Sunbeam, som skulle tanken var skulle komma och hjälpa oss härifrån, nedskjutet, vilket inte var direkt jättebra. Så att ja, det blev ju som det blev. Och så träffade vi på lite harveläskiga saker som vanligt, känns det som. Men nu har vi fått ett till radiomeddelande, så att vi tar det, lyssnar på det samtidigt som jag. What? Wow! Hörru! Låt bli min! Låt bli den där! Alltså, jag gillar inte det där när det var just agenter. Alltså, varför? Vad är det för något? Men de lät lite liknande som de där lila grejerna som gick runt, eller som flöt runt med de här grejerna. Som typ teleporterade sig. Det lät lite grann som dem. Åh, jäklar. Jaha. Nej, men nu, vi kanske ska ta oss i kragen och ta och kika. För att då vill jag nog byta utifall att man skulle dö. Men vi åker iväg till Aurora och kollar lite grann. Kanske vi får något nytt meddelande eller någonting, förhoppningsvis. Och då simmar vi och åker inte dit. Vad är på andra sidan Aurora då? Kanske någon ö eller någonting där. Vi måste undersöka lite mer. Och sluta vara så feg, Fredrik. Sluta vara så feg. Du vågar mer än vad du tror. Wow! Stanna där. Hörru, stanna där, säger jag. Du behöver inte följa med hit. Vad är det här? Åh, hörru, stanna där. Stanna där. Bra. Här då. Åh, batteri. Nice. Det är ingenting här. Hallå? Vi vet i alla fall att där... Oh! Hörru! Vi vet i alla fall att där borta var en sån här lång, läskig jäkel. Det vet vi i alla fall. Det såg vi bara för något avsnitt sen. Här är också lite såna här delar. Finns det inga... Jag skulle vilja ha några nya grejer. Det vore lite kul. Vad är det här då? Hallå? Den där kunde jag. Oj, jäklar. Shit. Vad händer då? Koppar. Det var inte direkt jag behövde, men skitsam. Hallå? Skrot lite överallt, alltså. Hallå? Vad händer nu med att ta på mig? Den. Oj, oj. Ja, när det var strålning där. Det vill jag inte då. Så. Där, det där var också en sån där grej. Den kan ni ju redan. Jag vill liksom inte missa någonting. Oj. In this region are sparse. The Aurora's radioactive fallout
will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours. Okej. Okay. Det lät ju inget bra. Hål här. Åhå! Hallå? Wow! Varför försvann du? Va? Bugg. Där måste ju vara en bugg det. Wow! Wow! Så vad händer? Warning, ship's structural integrity is low. Fire suppression equipment and laser cutters may be required. Exploration is conducted at your own risk. Men var tog jag mig in då? Här kanske. Eller? Här kanske jag tog mig in. Där, alltså shit. Shit vad det skakar här. Hörru, sluta. Nej, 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 nej. Fuck that. Nope. Läskigt. Vad är det här? Oj. Ja, vad är det här då? Åh, vatten. Låt mig vara. Ska jag ta brandsläckare med mig? Jag tänker väl så här. Vi gör en liten cliffhanger här. Vi tar och avslutar det här avsnittet här, så tar vi och kollar vad som är här inne, om det går att ta sig in hit i nästa avsnitt. Så ska jag ta med mig en brandsläckare. Kanske ligger någon sak där, jag har ingen aning. Så att så gör vi. Tack så jättemycket för att ni kollade. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej då!